teamchef för Yamaha Team Sweden, Martin Romanowski. Välkommen till Studio RR. Tackar, tackar. Första frågan, vad är lycka för dig? Ja, två har jag väl. Det är min familj, fru och road racing, om man ska säga. Hur känns det en dag som denna med relativt många vurpor? Är det fortfarande givande? Ja, om man lär sig från dem. Inte bara föraren utan teamet, om man ska säga. Men det ingår i sporten, om man ska säga. Det annars kan man inte hålla på med det här. Har du några rutiner som återkommer dag efter dag? Ja, vi har möten med förarna och teampersonalen varenda kväll. Och försöker lära oss hela tiden från misstag och säga också bra saker så det inte bara blir negativ diskussion. Men annars rutiner, nej. Det är gå upp på morgonen, ta ett kaffe, äta frukost och sen åka hit och känna av stämningen direkt. Man känner av stämningen, man kommer in i boxen hur det är, om man ska säga. Om det är bra, ja. Då eller dålig? Ja, hur, man märker på kroppsspråk lite grann tycker jag redan. Ja. Har du några rutiner som privatperson? Som då, säg, ja, samma frukost varje morgon eller liknande? Nej, jag skulle säga jag jobbar hårt och jag är sån där som försöker sova så länge det går. och sen åker jag till jobbet. Och sen där frukost, lunch, det blir på vägen någonstans. Okay. Det, så. Det löser man sen. Ja. Du är teamchef och ägare för YTS. Ja. Varför startade din teamet och när kom ni på tanken? Om jag backar bandet lite mer längre bak så har jag hjälpt en annan svensk förare, Filip Backlund, många år och i England då. Och, men under den tiden har jag också funderat att det vore kul att få igång ett svenskt team utomlands, inte bara i Sverige då. Och sen när Filip kom tillbaka till Sverige nu och då öppnas det under. Så det var någon gång ungefär vid den här tiden för ett år sedan som det började diskussion. Och sen där så fick man jobba själv första månaderna och prata med partners och allt det här. Och sen började, när det blev lite känt då, så, eller ja, man fick höra, det är lite road racing i Sverige, det snackas fort. Så började det ringa lite förare och sånt då, och så började vi därifrån. Mm. Var det ett givet val att det blev just Yamaha? Ja, för mig blev det det, för att jag samarbetar med Yamaha på mitt jobb, eller på mitt företag där. Som jag driver då, så det blev Yamaha, självklart, man ska säga. Vad innebär det för förarna att köra för Yamaha Team Sweden? För det första så är det, jag menar, tanken med det här teamet är ju att köra i Sverige det här året, bygga upp ett team för att nästa år gå vidare då, och då är det att man lär sig hur ett team fungerar. Det är inte bara föraren, utan då är det supporten från sponsorer, det är mekaniker, rätt personer. Jag brukar säga racecraft i boxen. Jag menar, jag ska ta ifrån, Daniel vann ju SM stort sett själv med två personer, det går också. Men ska man ut, då funkar inte det längre. Då måste du ha en helt annan support, och det var det vi ville i år att bygga upp då, första steget. Så för dem är det ju också lite lärdom då. Mina två förare har ju stort sett stått själva förut och hållit på var för sig. Det är en annan sak jag vill nämna då, att nu hjälps vi åt, för att bli bättre också så hjälps vi åt. Ett ledord som vi har i teamet är teamwork, och det är då att båda förarna kan ha olika plan på fredagsträningen och testa olika saker. Sen delar de den informationen med varandra för att kunna bli bättre till kvalet och sånt där. Och så det är inte båda vinner på det? Båda vinner på det, om man ska säga. Och det är därför på kvällarna berättar vi vad som funkar och inte funkar för båda. Så. Och sen tar man då självklart sitt eget beslut på slutet då, för kval och träning. Kval och race. Vad är förväntningarna på teamet? Dels vad gäller resultat och feedback sen till sponsorer? Ja, som sagt, det var första året då. Och målet, självklart, som de flesta team här, vill ju vinna. Och det vill vi också. Det är en bra start. Men det är en bra start. Och det är väl det vi har sagt till sponsorerna och våra partners. Att målet är ju att vara på topp i både Superbike och ST600. Ja. Ja, 600-klassen.
Just angående 600, ni hade ju Kristoffer Bergman. Mm. Han kör ju VM igen. Har ni någon som kan ersätta hans plats i 600 för nästa år? Ja, ja, nästa år har vi inte ens, ja, det pågår diskussioner men inte kommit så långt än då. Men vad som händer. Men målet är att Bergman ska köra vidare för teamet nästa år också, på något sätt. Jag ska bara ärligt säga, det var inte plan att Bergman skulle köra för YTS från början. Det kom som en lite, vad kan man säga? Apropå? Ja, extra grädde på tårtan, måste jag säga. Ja, det är ingen dålig förare heller. Nej. Ni körde på Assen med IDM nyligen. Mm. Vad tar ni med er för erfarenhet från den helgen? Att vi har en hel del kvar att förbättra. Och det var egentligen hela målet med den testet eller racet, om vi ska kalla det för. Det var ett test. Det var mer. Vart står våra, om man ska säga, några av våra toppförare i Sverige mot IDM. Sen har de lite annat reglemente, så motorcyklarna är inte riktigt likadana. Men också hur de jobbar i boxarna, vi har tittat där och allt där. Och det är som nästa nivå från Sverige. Och det var ju det som vi var där för att lära oss och hur det fungerar. Ja. Yes. Var står förarna, Sveriges bästa förare? Var står de någonstans i IDM? Jag skulle väl säga om man, det är viktigt att göra bra kval. För det är mycket jämnare utomlands än vad det är. I Sverige liksom, det kan skilja många sekunder mellan sista killen och första killen. Då där är det mycket jämnare. Så gör man ett bra, eller ja, så bra man kan på kvalet, så skulle jag väl säga en bra dag topp 10. Men ja, runt 10:e platsen som bäst. Det är så pass hårt. Ja, alltså topp 5. Beror på också vem vi pratar som förare också. Jag ska inte säga någon namn då. Men de som, men där någonstans skulle jag säga. Nästa fråga var vad ni har för planer för 2018, men det kanske har med IDM att göra? Ja, eller jag har ju mycket planer och idéer då, som jag kommer ta med våra partners och Yamaha framförallt och Dunlop då, som vi kör idag. Mitt plan är ju att teamet ska både finnas i Sverige och utomlands då, och det är självklart man, ja, det är IDM vi siktar mot. Och det, jag har ju pratat med redan några andra förare i här i boxarna bredvid och alltihop. Och vad de, för det är redan nu man måste börja diskutera för nästa år. Då. Så men planen är ju då att om vi hoppas allt går i lås, det är att ha en till två förare i Sverige och två till tre förare i IDM då, som det lutar åt just nu. Superbike enbart? I Sverige tänker på, eller? Både. Ja, det är, jag skulle säga, ja, Superbike är ju, för det finns ingen Superstock 1000 i dem, utan det är Superbike. Kanske någon 600 där. I Sverige är det inte klart, det kan det egentligen vara allt från en R300 till en Superbike och en 600 till och med. Så att vi får se, det är lite tidigt att säga det nu. Men jag skulle vilja ha, det vore kul att ha en junior, vi får kalla det för, en R300 hoj. Jag har en som frågar sen om just, får vi se Yamaha Team Sweden i klassen A2 nästa år? Ja, jag hoppas det. Det gäller ju, det, självklart så, det är ju också med våra partners idag, vad de vill och allt det här. Och, men det vore kul. Sen gäller då, jag gör det, allting, gör det ordentligt eller inte alls. Och då blir det så att det måste finnas folk i boxen som kan ta hand om det också och växa med teamet och inte bara... Det är inte bara en förare mot det. Är inte bara ställa hit en hoj och sen stå föran där, utan det är lite runt omkring också. Det är så att det fungerar. Men annars så då kan man stå själv egentligen och köra. Ja. Vad skulle din fru säga är din bästa egenskap eller din styrka som person? För snäll. Är det så? Ja, kanske hon skulle säga det. Men styrka, jag ger mig aldrig. Allt möjligt också. Nu sa jag kanske flera. Men, bara man ges att man ska göra det, så går det att göra det. Från Sverige också. Det är liten sport i Sverige, men det går. Ska jag säga. Ja. Vad har varit nyckeln till dina framgångar, både som person och företagare? Ja,
Så företagare återigen, det är egentligen ett företag, det här är ett företag. Det är olika positioner och det ska planeras och alltihopa. Jag skulle säga att teamwork är det viktigt för mig och företaget. Jag har ledord på mitt bolag där vi har kundfokus, teamwork och kvalitet. Och det kan man stoppa här i en road racing box också. Fokus då, om man tar bort kund då, men fokus då, det är... Så jag driver det här som det vore ett företag, om man ska säga. Och det är viktigt, om man ska säga. Det är, om man ska som komma växa framåt och växa. Ja. Ja. När du inte kör motorcykel eller är i depån eller jobbar, vad gör du då? Då är jag med min familj och på landet med min fru. Och jag reser mycket, det är som och... Så att det är, jag jobbar väldigt mycket och reser väldigt mycket, så att jag försöker när jag är hemma då är jag med min familj. Ja. Finns det någon möjlighet att se Yamaha Team Sweden inom real road racing, tänk Isle of Man eller gatlopp? Ja. Daniel svarade nej på den frågan, kan jag säga. det tror jag. Det tror jag inte. Nej, jag kan säga rakt av nu att det finns inga planer på det i alla fall. Men jag tycker det vore kul, men det jag tycker det går över gränsen. Då jag skulle inte klara av om det händer någonting olycka och vara teamchef för det teamet, om man ska säga. Men ja, jag ska inte, det är vad jag tycker i alla fall. Ja. Vem vill du se som nästa gäst här? Och det tror jag bestämde mig nyss för att jag såg honom på första gången på bra länge, och det är Alexander Lund. Jag skulle vilja veta vad han kommer plötsligt tillbaka så här, och det är jättekul. Men vad han för planer, och är det bara ett inhopp eller har han blivit sugen igen, om man ska säga. Ja. Vad härligt. Jag ser en gammal räv tillbaka så här, om man ska säga. Ja, han är inte så gammal då, men i branschen då. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket.